offentliga sektorn och finanssektorn. Offentliga sektorn består av stat, kommun och regionerna, det som tidigare hette landstinget. Offentliga sektorns inkomster känner vi igen som skatter och avgifter. Och offentliga sektorns utgifter är till exempel bidrag och den service vi får från offentlig sektor, som skola och sjukvård till exempel. Offentliga sektorn, där måste ekonomin gå ihop. Och är inkomsterna, det vill skatterna, för små eller utgifterna för höga, så bidrag och service, så uppstår det som heter budgetunderskott. Och budgetunderskottet måste lösas eller täckas, som det heter. Och det finns bara två sätt. Antingen måste man spara i bidrag och service, öka skatterna, och om detta går så får man låna. Och offentliga sektorn lånar ofta av privat sektor, andra stater eller privata sektorer i andra stater. När staten lånar pengar kallas detta för att statsskulden ökar. Offentliga sektorns främsta inkomst är skatterna. Och i Sverige har vi en mängd olika skatter. Man skiljer på sådana som kallas direkta skatter. Det är ofta skatter på olika inkomster, till exempel lön eller om du har fått ränta på ditt bankkonto. Och har du en lista med lite olika skatter. Vad de heter, vad de går till och vad som beskattas och hur stort det är. Man kan säga att i snitt är inkomstskatten i Sverige cirka 30%. På vissa inkomster är den 20-25% om det är statsskatt. Det finns också indirekta skatter. Det är skatter på sånt när man handlar till exempel eller om man anställer någonting. Den största indirekta skatten i Sverige är arbetsgivaravgiften. Den är cirka 30% av personens bruttolön. Det finns också skatt på alla varor och tjänster man köper. Det kallas för moms, mervärdes- och omsättningsskatten. Det finns också punktskatter på till exempel alkohol, tobak och energi. Inkomstskatten i Sverige är progressiv. Det betyder att skatteprocenten du betalar på din lön ökar när lönen ökar. Låt oss se exemplet här. Städaren med 25 000 kronor i månaden i bruttolön, det vill säga lön före skatt, har efter alla beräkningar betalat 19% av sin lön i skatt. Går vi ner till statsministern och chefen på Spotify, så betalar de 44 respektive 50% i skatt av sin bruttolön. Som ni ser så ökar skatteprocenten från 19 till 50%. Det är den här förändringen som kallas för marginalskatt, som betyder hur mycket skatten ökar vid ökad lön. Offentliga sektorns utgifter. Ja, den här uppställningen visar hur offentliga sektorn använder sina pengar. Och du ser att den största summan går till det som kallas för socialt skydd. Det vill säga 43,5% eller 43 kronor och 50 öre av var hundralapp i skatt. Det vill säga pension och sjukpenning, barnbidrag, föräldrapenning. Stor summa i utbildning, 14%. Och sen ser du de andra för andra sakerna. Så, finanssektorn. Finanssektorn, ja, den ser det här. Den består i det här kretsloppet av kreditinstituterna. Eller bankerna kan man säga. Vad finansmarknaden sysslar med är att smörja det här ekonomiska kretsloppet med pengar. Och där står att antingen vill man få tag på pengar, då heter det oftast i vardagslag att man lånar, eller att man placerar sitt överskott, då heter det att man sparar. Men kom ihåg att man vill få tag på pengar eller att man vill placera sitt överskott. Och finansmarknaden delas upp i lite olika marknader. En del kallas för kapitalmarknaden. Den består av kreditmarknaden, där man lånar pengar eller sparar pengar i vardagslag. Jag ska strax förklara att det är lite mer komplicerat. Men också att man kan låna och spara med värdepapper. Till kapitalmarknaden hör också aktiemarknaden. Hela kapitalmarknaden, där sparar man och lånar eller får tag på pengar eller placerar överskott i svenska kronor.
En annan del av kapitalmarknaden kallas för valutamarknaden. Där sparar man eller får tag på pengar eller placerar överskott genom att sälja och köpa olika valutor. Om vi tar då kreditmarknaden för pengar, som det heter här, så är det allting som handlar om banksparande, bostadslån, avbetalning etc. Det är många olika former av sparande och lån, men jag ska bara beskriva principen. Tanken är att om man till exempel har pengar över som man vill placera, så sätter man in det på banken, till exempel 1000 kronor. För detta får du 1% i ränta. Från bankens sida är ju att de lånar pengar av dig. Därför kallas sparande också för inlån. Om du istället behöver låna pengar av banken, så kallat utlån, så får du låna 1000 kronor. Men då är räntan 2%. Det är nämligen så att utlåningsräntan, låneräntan, är alltid högre än sparräntan, inlåningsräntan. Och när vinsten på 1% är ju bankens vinst, det vill säga det som gör att någon vill driva en bank. Skillnaden mellan de här två räntorna, utlåning och inlåningsräntan, kallas för räntegapet. Och i det här exemplet så var det 1%. Det vill säga 10 kronor på var tusenlapp som banken lånar in eller lånar ut. Den här räntan, inlånings- och utlåningsräntan på de olika lånen, bestäms i ett rent komplicerat nätverk. Det kan bestämmas av marknadsräntan, det vill säga det vad man kommer överens med banken om, eller vad olika låntagare kommer överens med varandra. Men det bestäms också av förväntningarna, hur mycket man tror att man kan kunna få i framtiden för det man lånar. Det bestäms också av konjunkturen och Riksbankens styrränta styr. Men de här räntorna styrs också utav handeln med värdepapper, som är en del av kreditmarknaden. Och kreditmarknaden eller handeln med värdepapper, det är någonting som man som privatperson sällan sysslar med. Utan det är banker, finansföretag, Riksbanken, Riksgälden och väldigt stora företag som sysslar med detta. Och vad det handlar om är att man skriver ett så kallat skuldebrev. I det här skuldebrevet så skriver man hur mycket lånet ska vara på. Man bestämmer räntan i förväg och man bestämmer exakt vilken datum det här ska betalas tillbaka med den angivna räntan. Det vill säga att man vet det redan på förhand. Och då skiljer man på två slags skuldebrev. Ett slags skuldebrev, och de är ofta jättemycket pengar det handlar om. Här är ett skuldebrev på 10 miljoner kronor. Och de har bestämt att räntan ska vara 1%. Och det ska betalas tillbaka om en vecka. Det vill säga, den som behöver få pengar väldigt snabbt. Men han ska betala tillbaka inom en vecka. Och det är bara stora företag och banker som klarar detta ju. Sådana här skuldebrev kallas för korta krediter eller korta räntor. Och exempel på sådana här skuldebrev kallas för certifikat, om det är banker eller företag som gör dem. Är det staten som skriver sådana här skuldebrev, så kallas det för statsskuldväxlar. En annan typ av skuldebrev, de är också samma summa och räntan är 1%, men där ser du att där ska man betala lånet om 10 år först. Och sådana här saker kallas för lång kredit, de har lång ränta. Och när det är sådana här långa skuldebrev så kallas det för obligationer. Och är det staten som ger ut sådana här obligationer kallas för statsobligationer. Du kan som privatperson köpa denna typ av skuldebrev och då kallas det för premieobligationer. Här kommer det här med statsskulden in. När staten behöver låna pengar så tar den alltså och säljer sådana här skuldebrev för att få in pengar. Till exempel statsskuldväxlar eller statsobligationer och premieobligationer. De här skuldebreven, de är rätt stora och det handlar om mycket pengar. Det vill säga att när många vill sälja skuldebrev, det vill säga när man vill låna mycket, så stiger räntorna. Och det här påverkar alltså marknadsräntorna, det vill säga de andra lånen, till exempel banklån eller avbetalningslån eller ditt sparande i banken. En annan del av finansmarknaden kallas ju aktiemarknaden. Tanken är samma sak.
Man ska lätt kunna få tag på pengar eller man ska kunna placera överskott. Det kan man göra på två vis i aktiemarknaden. Aktie är i sin grund ett delägarskap i en firma, aktiebolaget AB här. Och där äger man lika mycket av det aktiebolaget som man har aktier i firman. Om man har 10% av bolaget i aktier så äger man 10% av bolaget. Det här kallas också för aktiens nominella värde, vad aktien är värd i firman. Och när det är vinst i firman, ja då får man lika mycket vinst i aktieutdelning som man äger aktier i firman. Men aktien kan också köpas och säljas till någon annan. Då bjuder man ut den och så får man bra betalt. Och när aktierna ökar värde säger man att aktiekursen stiger. Då är det väldigt bra. För stiger kursen om man sen ska sälja igen, ja, gör man ju en vinst på det. Då kan man placera, då får man tag på pengar. Man gör en dålig affär om man istället säljer aktierna när kursen går ner. De som tycker det här är bra kallar detta för kapitalplacering. De som tycker att aktiehandeln är lite osäker kallar det för spekulation. Den här försäljningen av aktier sker på de olika börserna. I Stockholm finns en börs och det finns i de flesta huvudstäder. Det finns också börser på internet. Valutamarknaden handlar om handel med svenska kronor i andra valutor. Det handlar om kronans kurs. Och kronans kurs bestäms av två saker i princip. Dels bestäms det av hur Sveriges utrikeshandel går. Man kan säga att ju bättre vi kan exportera våra produkter i utlandet, desto mer stiger den svenska kronan i värde. Om du vill veta mer ska du se presentationen om utrikeshandel. Men den svenska kronan bestäms också av hur banker och företag väljer att köpa och sälja svenska kronor för att kunna placera sitt kapital. Eller kanske spekulera så att man kan tjäna pengar på det. Det handlar här alltså om att kunna få tag på pengar eller kunna placera det överskott man har. Och nu tar vi överskott. Anta att ha ett överskott på 100 000 kronor ett företag. Tänker du. Där vill jag att jag ska kunna tjäna pengar på det så det ska bli mer pengar. Så vet du nu att 10 kronor är lika med 1 euro. Så tar du och köper euro för de här 100 000 kronorna. Då får du 10 000 euro. Och så har du på känn att euron kommer att öka i värde. Eller som det också blir att den svenska kronan kommer att minska i värde jämfört med euron. Så sker. Så att du en vecka senare får betala 11 kronor för en euro. Det innebär när du sen växlar tillbaka den här euro, 10 000 euro, så får du 110 000 kronor. Du har på en vecka gjort en vinst med 10 000 kronor. Finansmarknaden handlar alltså ganska mycket om spekulation eller kapitalplacering. Och man kan säga att det finns spekulation eller kapitalplacering med hög säkerhet eller hög risk. Liten avkastning eller hög avkastning. Och generellt kan man säga att handel med värdepapper, ni minns obligationerna, är de som har ganska liten avkastning men ganska hög säkerhet. Hög risk men också kan också bli väldigt hög avkastning om man har tur i aktiemarknaden. Valutamarknaden ligger lite grann i mitten. Det är också ett viss risk, men där jag vet mig ofta på förhand om en valuta ska höjas eller sänkas. I och med att aktiemarknaden är så riskfylld så har man kommit på en mängd olika sätt att göra aktiemarknaden säkrare. Och då har du kanske hört på nyheterna om att man kan handla med derivat. Och derivat kan uppdelas i två stycken slags aktier. Det heter optioner och terminer. Och vad de här handlar om enkelt är att man på förhand kan bestämma vilken aktiekurs det ska bli. Men det är klart, det kostar ju. Då blir de dyrare än vad en aktie skulle ha blivit. Slutligen ska jag nämna några aktörer som är viktiga här som staten har. En av aktören heter Riksbanken och Riksbanken som du ser ger ut pengarna, kontrollerar inflationen och kontrollerar penningmängden. Det här ska vi prata mer om i en annan presentation. Och de vapen och de medel som Riksbanken har är styrräntorna men också handeln med värdepapper som statsskuldväxlar och certifikat.
Riksgälden, det är de som tar hand att låna pengar om staten behöver låna, till exempel budgetunderskott. Men det är också Riksgälden som betalar tillbaka om staten har lånat. Och det här sker genom statsskuldväxlar och certifikat eller obligationer. Slut för mig.